En teknisk idrott med mycket gemenskap. Vi pratar om bowling! Bowling är för dig med rörelsenedsättning, synnedsättning eller intellektuell funktionsnedsättning. Nu gör jag. Du kan spela stående eller sittandes i rullstol. Bowling går ut på att välta 10 käglor med hjälp av ett bowlingklot. Spelet består av serier som i sin tur består av 10 omgångar. Vid varje omgång får du 2 försök att välta käglorna. Och du får poäng utifrån hur många som välter. Kloten har olika vikter för att anpassas till varje spelare. Om du har svårt att få iväg klotet själv, då finns det möjlighet att använda en ränna. Du kan spela tillsammans i lag eller individuellt. Kanske är bowling idrotten för dig.